Sipper gang, sipper gang, sipper gang, 3, 2, 1, let's go. Sipper gang, sipper gang, sipper. Så gaste skottkör då. Kanske. Vi har en jag bakar med kanal på YouTube, så idag har jag en ny dag. Väldigt bra condition. Och just nu är jag... Smash me chicken. This is gonna be... Thank you.